pode entender. Filma, pô, filma, pô. Nee, mit Telefon fraß. Ah, was händ ja, was ja, händ ja, ja, ja. Oh. Ah, ja, ja. Oh, ja, ja. Mina, oh, jag kan inte öppna ögonen. Här. Nej, mitt ansikte. Aj, aj, aj. Åh, fy fan, du luktar. Åh, oh. Fy fan. Aj, aj. Jävlar, var det sådär effektivt? Mm. Det trodde jag inte. Nej, så inte man fortsätter slåss om man hamnar i kärlek. Det känns inte som det. Skulle du kunna angripa någon nu? Nej. Nej. Jag kommer slå mig då. Nej. Jag behöver något. Jag behöver sig snart. Sig? Har du bara ridit det där så? Snyt ut det bara. Aj, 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 aj. Bränn i det ansiktet också. Åh. Ja. Nej, mina ögon! Aj! Jag tittade, det var dumt gjort. Ja, men du ska inte titta. Öppna ansiktet bara. Hur ser ansiktet? Ja, upp och så, öppna ögonen. Håll upp ögonen och titta du. Nej, jag kan inte titta. Passa med ingen vatten. Tänk om det hade valt pepparsprayen då. Ja, då har du suttit i skitlänge. Det där sitter inte så där jättelänge. Det är jobbigt de första minuterna. Fuck, jävlar. Fy fan vad snyggt gjort alltså. Det tycker jag var riktigt jävla strångt va. Åh! Det är ont, jag inte, man är typ sår i ansiktet. Bränner i halsen också.